Nu kör vi SM-final nummer 2. Hylte Halmstad mot Falkenberg. Det är Falkenberg som får den första poängen genom en bra pressad serv. Snyggt spel av Hylte Halmstad. Det är ju Nils Åkerman, liberon där nummer 6, som räddar den bollen till fortsatt spel. Corey Shavers som får vrida sig 45 grader i luften för att överhuvudtaget få någon kraft i högerarmen i det anfallet. Väl placerat av Marcus Nilsson som slår av på kraften och placerar den bollen istället. Corey Shavers. Då är det Hylte Halmstad som får den poängen fram till 25-17. Ja, den sitter diagonalt. Matchen med dig kvitterat 6 lika. Ja, där sitter poängen igen för Hylte Halmstad. Mike Mikkelau som har fått upp farten i det här andra sättet. Så sitter blocket där också för Hylte Halmstad. Filip Pettersson och Marcus Nilsson. Rakt ner i golvet. Skolexempel på hur ett block ska se ut. Ja, visst sätter han serven på setbollen Marcus Nilsson. Brant anfall ifrån vänsterkanten. Jakob Tengeroth. Ja, vilken höjd han får på det anfallet Tengeroth. Offrande spel i försvaret av Marcus Nilsson som slänger sig ner på golvet och lyckas lyfta den bollen. Ah, titta på det blocket ifrån Filip Pettersson. Så väl tajmat på Chavers anfall. Och så sitter blocket där. Det är Pedro Mendes som får avgöra SM-finalen för herrar 2021. Hylte Halmstad vinner tredje set med 25-22 och därmed matchen med 3-0 och finalserien med 2-0 i matcher. Hylte Halmstad är svenska mästare i volleyboll för herrar 2021.